Vad var resten? Ja, ah, okej. Okay. Jag gillar att du körde så här porträtt. Ja. Feelingen bara missade inte. Så. Ja. Hur är du? Och den gick på torsdag klockan 4, eller hur var det? Ja, klockan 8. Klockan 8. Senil. Vilka känner som helst? Men säg någonting om det. Ja, men det är du som börjar. Missa inte The Anna Gina Show nu på torsdag klockan 8 på SVT Humor-kanalen. Ja. Nej. Jo, men det enda som fattades var att du skulle säga med mig, Loreen. Säg det nu. Men de vet väl om att det gör. Ja, men okay. Loreen alltså. Glöm inte att kolla då. Men det var väl ärligt? Det var jättefint! Ja.